Och det är tisdag. Och jag som säger det för första gången heter Tobias Andersson. Och ni lyssnar på Svamppodd Fyrkant. Jag sitter här i ett ganska soligt och varmt Borås och lider av all pollen som finns här. Pratar jag med någon mer som har pollenproblem kanske? Jag har pollenproblem, men det har inte kommit än riktigt till Stockholm. Okej, okay. Så hej Peter för övrigt. Hej Tobbe. vad lider du av för pollen? Gräspollen är det väl som fuckar upp min sommar oftast. Det borde komma här vid juni någonstans. Perfekt till man ska sätta sig i gräsmattorna och grilla och dricka lite pilsner och sånt där. Jag är så glad att jag har, jag vet inte exakt vad jag är allergisk mot, men det kommer tidigt och brukar släppa någon gång till midsommar. Ja, det är det björk eller något sånt där, gråbo. Det är säkert något sånt dumt. Ja. Hur är läget annars? Ja, det är bra med mig. Jag har, det är som jag sa förut, jag ser igenom persiennerna att det är solsken ute. Men jag ska be mig ut efteråt när vi är klara med det här. Ja, ja. Trevligt. Jag tror jag ska försöka få in en grillning ikväll också kanske. Ja, oh, nice. Det finns risk för det. Med oss ifrån ett blåsigt bjäre, kan vi säga så? Anna. Ja, som alltid. Och vi säger blåsigt för att det låter som att det blåser när man pratar med dig över internet, konstigt nog. Ja, vi försöker ju så här ringa in vad det är för fel på allt. I teknikväg hemma hos mig. Och vi bara såhär, det är nog bara att du bor och var på Tjernobyl. Det här är ett arkivex-avsnitt som väntar på att hända och som pågår i ditt jävla hus. Mm. Ja, det är det, eller de här, vi pratar om att du har spöken i ledningarna. Ja, men alltså, som typ... sagt, fan, det är rena jävla. Men jag tänker väl att huset är jättegammalt. Det är såhär, mitten av 1600-talet och ledningarna är väl lite äldre ändå. Sa du att ditt hus var från mitten av 1600-talet? Ja. Det är jättegammalt. Det är jättegammalt. Men det är så här, det byggs ju på och det byggs om, men det är gammalt och sletet här helt enkelt. Vi har så här, vi har typ 5 jordade kontakter i hela huset och vi bara, det är så lyxigt. Jag har en jordad kontakt i hela mitt hus och den sitter i köket. Så att när jag och Anders spelar in powerplay här, då drar jag en förlängningskabel på 25 meter genom hela lägenheten in till andra sidan där vi sitter och spelar. Som stackare går och snubblar över. Japp. Ja. Så att min fru blir vansinnig på den här jävla kabeln. Ja, men det förstår man. Det är faktiskt jättejobbigt. För man går alltid, liksom, fötterna dras till det som magneter. Ja, precis. Ja, vi ska väl ta och vandra lite vidare i segmenten här. Har vi några roliga nyheter att prata om? Nej, det har vi inte alls det. Vi ska prata om vad vi har spelat först. Du ser, det är min första gång som leder här. Vi kör. Yes. Vem börjar? Jag har ju ett av de nyare spelen i alla fall som jag har spelat. Det har redan diskuterats kort av Ludde i förra avsnittet tror jag, men han hade inte spelat särskilt långt. Jag är ju klar med det. Jag har spelat Wolfenstein. Det heter bara Wolfenstein, va? Ja, jag tror det. Inga andra titlar. Det är liksom, nej, det är inte Return to Castle Wolfenstein som du får tidigare och sådär, utan det är bara rakt av Wolfenstein. Hmm. Så det, ska det vara. Men det är ingen reboot eller någonting sånt där, utan det är nytt. Ja, precis. Det är ju en ny story då. Det är fortfarande BJ Blazkowicz och nazister och såklart. Nazister? Liksom, nazisterna. Ja. Ja, men det här har vi ju som sagt, jag har inte lyssnat på det avsnittet Ludde var med där, men det är så att nazisterna vinner och så utspelar det sig i större delen på 1960-talet när de har tagit över hela världen i princip. Cool. Så man reser runt till olika nazistockuperade länder och är med i The Resistance och ska typ, ja, man dödar jättemycket nazister och det är jätteroligt. Och det är så här skönt retro 60-tal fast i tysk. Ja, precis. Ja. Alltså det känns ändå, alltså de har verkligen i designen lyckats få fram den här alternativhistorien på något sätt. Det är alltså, jävligt läckert. Det är vissa helt outlandish saker redan på 40-talet där. Då hade ju nazisterna stora robotar som trampade runt på Normandikusten typ. Så att det var ju någonting som hände redan innan. Mm. Men nu på 60-talet så har de ju så här enorma betong- och stålbyggnader som bara täcker himlen typ. Det är jättedystopiskt och hemskt. Och det är så här, wish liksom. Ja, typ. Utan att spoila någonting, förklaras det här i spelet? Alltså är det typ... Har de fått alien-teknologi eller liksom, finns det någon som helst förklaring till? Ja, de går ju in på, alltså det finns ju ett det är lite svårt, man kanske kommer spoila, men det handlar om typ
hemliga sällskap och så vidare med jättesmarta uppfinnare och sånt. Okay. Mm. Jag bara sitter bara, finns svart magi med i bilden? Jag har läst jättemycket Hellboy, det måste finnas svart magi någonstans. Det fanns väl i de andra spelarna, om jag inte missminner mig, så hade de, det var något Wolfenstein som hade en okult basis, mer än vad det här har. Tufft. Tror jag, men det var något innan, om det var, jag körde det på PC, tror jag. Ja, anyway. Det är ett, alltså, jag är väldigt glad när jag får spela sådana här spel där de, som ID och Machine Games, bara går in och kör och gör ett single player-spel, inget annat. Det är härligt, jag saknar det där. Ja. Men multiplayer är ju inte lika med bra. Nej, det är det ju inte. Det är, utan, ja, det här är en gammal klyscha som man tar upp ofta när man pratar om spel, med att folk lägger ner, det blir ju per definition att de har lägger ner för mycket tid på multiplayer-delen och kan inte fokusera helt på. Där brukar vi i och för sig dela upp det mellan olika studios. Att någon gör multiplayer, någon gör single player. Men ja, och nackdelen med det är att ibland så är känslan helt annorlunda mellan det. Ja, precis. Och det tråkiga sen är att i väldigt många spel som har liksom forcerat in multiplayer så spelas det i 2 veckor och sen så är serverna tomma. Ja, precis. Nej, men så det här är bara väl avvägt och jättesnyggt och härligt och roligt spel som, alltså det var ett tag sedan jag hade så roligt att spela FPS, det kan jag säga. Mm. Det låter jätteläckert. De har bara sådana enkla små saker som sådana här kodpussel inne i spel för att hitta hemligheter. Alltså typ, man hittar 2-3 spakar på en vägg och så drar man i dem så händer ingenting. Men så ser man typ skribblat på en vägg längre bort så står Ein, drei, zwei. Så drar man spak 1, spak 3, spak 2 och då öppnas en bokhylla. Och liksom, man får figure it out by yourself istället för att typ de har någon konstig mekanik kring det och du ska hålla på. Utan det är bara att man får leta efter ledtrådar och så typ utforska själv. Så lite pussel mitt i allt skjutande? Ja, då och då i alla fall. Ja, det är skönt med något som luckrar upp. Ja. Ja, men det är skönt också att de inte som sagt skriver dig på näsan att du faktiskt får tänka lite själv. Jag kunde lika gärna, jag var liksom på väg ut i rummet och bara, jag skiter med spakarna och det hände ingenting. Mm. Men sen så tänkte jag, nej men ändå är det inte någonting. Och då tittade jag upp på en vägg på, som ligger lite avigt. Och där stod det skribblat liksom, I'm right way. Mm. Jag bara, testar. Och så, det känns ju, det blir väldigt belönande när man lyckas hitta sånt. Även om det är väldigt små saker. Och sen så där inne var det kanske bara lite rustning och ett secret item så. Det är ju kvar från gamla Wolfenstein alltid man hittar så här olika guldsaker, guldvasen, guldpengen. Och, ja, just det. Mm. Kan du använda dem i det här till att handla eller liknande? Nej, inte vad jag vet. Men det finns lite så här, man hittar Enigma Code Pieces. Och där så finns det i menyerna sen kan man gå in och så ska man dechiffrera den här Enigma-koden med de här bitarna man har fått. Och då kan man låsa upp saker. Det är också en sån rolig liten grej. Jag tänkte på en grej. När kom det senaste Wolfenstein innan det här? När var sist? Det är en bra fråga. Det var ju ganska länge sedan. Nej, för att jag, alltså, under min aktiva liksom, senare del av TSP så har liksom inte jag snubblat över det som att det har kommit. Så jag sa att det måste vara länge sedan nu. Säg 4-5 år om jag höftar. Okej, okay, okej. Okay. Ja, för det var ju ändå på alltså PS3 360-generationen som det kom till. Ja, det har flygit helt över mitt huvud. Men Wolfenstein har väl alltid ansetts ha kvaliteter, vara bra? Ja, det har jag aldrig fått superskit i alla fall, tror jag. Och sen är det ju alltid... Eller så är det bara att jag har en väldigt trogen fanskara, kanske. Ja, jag tror det. Och sen att det är ID som ligger bakom det oftast. Och de brukar göra bra spel, tycker jag i alla fall. Mm. Och sen, det ligger ju något charmigt över Wolfenstein eftersom det är typ det första FPS-et ever. Mm. Och därför är det så bara kul att spela det. Och sen, som sagt, alltid tacksamt att skjuta ner nazister. Jag tänkte att du säger det också. Ja. På tal om det, Satan, var det här spelet våldsamt också. För det vet jag, för att det är så här, Wolfenstein var ett sånt här spel som man liksom kikar över axeln på någon äldre kille eller någonting när man var liten. Och bara så här, fy fan vad det här så här våldsamt och läskigt ut och hemskt. Så man ska aldrig våga spela. Det här är mest så här, ja, okej, hundar med robot exoskelett och sånt där så är ju lite läskigt att bli jagad av. Det är det ju. Men mera våldsamheterna är ju typ hur man dödar nazisterna. Det blir så här, ja, det är typ
Inglourious Basterds liknande våld ibland. Aj, aj, aj. Mm. Så att ja, man kommer upp bakom en kille, då blir det en speciell cutscene. Inte cutscene, men ja, en sån här takedown-manöver man gör. Då, för att han står och kissar. Så trycker man hans huvud i toaletten när han kissar. Ja, just det, det har man sett kissat på Facebook nu från maska, ja, många olika håll. Sen så lyfter man på huvudet, tittar på honom lite, stoppar ner honom i kisset igen och trycker in en kniv i bakhuvudet på honom. Det är skitvåldsamt alltså. Men du tar inte hans skalp i alla fall? Nej, det gör man inte. Det, men det är snudd på ibland alltså. Mm. Men det är märkligt det där med att just när det är nazister så är det plötsligt okej. Okay. Och vad, ja, hur våldsamt, ja, men det är så skönt med nazister, för det är ungefär som att ja, men de är bara onda. Det är bara generell ondska, så då kan man göra vad som helst med det. Mm. Ja. Ja, men det är det här, vi vet att vi inte får utöva liksom hur mycket våld som helst mot någonting som är människoliknande. Men är det här människoliknande är i en nazistuniform, så är det bara att bara go nuts liksom. Ja, ja. De fastställer ju deras ondska väl, alltså det är ju, det är verkligen superarketypisk Indiana Jones nazistondska. Ja. Så man har inga alls större problem med det. I och för sig är de andra mest fotsoldater och sådär, men då är de också, de är oftast ganska anonyma. De har en heltäckande rustning på sig och ser ut som de är från Killzone snarare än tredje världen liksom, eller tredje riket. Mm. Men ja. Killzone är ju, eller Helgas där, är ju skapligt influerade av nazi utseende också, så. Ja, det är de ju verkligen. Och har samma mekanismer om det är okej att döda dem kring dem, tror jag. Mm. Mm. Sen väl avvägt stealth-moment också. Man kan ju välja att smyga när man vill. För det finns så här commanders som står lite här och var på större ytor. Och ser de en, så börjar de kalla in förstärkningar tills de är döda. Så ibland vill man smyga runt och typ ta ut folk tyst. Det kan man göra med kniven eller ljuddämpad pistol. Och har man ljuddämpan på pistolen, då blir det så här. Då blir den dödlig på ett helt annat sätt. För att man smyger runt och typ skjuter folk. Så att self-momentet kommer genom att man vrider på den där, och sen, så länge de inte ser den och man skjuter ett skott i ryggen på dem, så dör de. Men skjuter man med ett pistolskott i ryggen på någon annars, då dör de inte. Så att det är overkligt, men jag tycker att det är ett jättebra grepp för att markera liksom att man är stealthy och är cool militärsnubbe som kan döda folk tyst. Ja, men också skönt för att det växlar lite i tempo. Ja, eller så tar man kniven och har så här takedown-grejer typ bakifrån, så ja, hugger de i halsen och sånt där. Det, ja. Jättevåldsamt igen då. Är det specifika delar av spelet som är stealth, alltså utmarkerat, här ska du jobba så här? Eller kan du faktiskt välja liksom dina egna vägar att göra? Det går att gå in guns blazing i alla situationer, men vissa ställen är det enklare att smyga, och vissa kan man inte alls smyga i, för att då är det liksom, ja, nu ska det bli en stor shootout här och det kommer stora robotar och allting, så liksom, så att. Mm. Men oftast så är det mest när man kommer in i olika områden så kan man välja att smyga. Jag föredrar kniven jättemycket, jag tycker det är roligt. Framförallt det är i en ubåt, springer de här trånga korridorerna mot en nazist som står och skjuter den. Men man typ soka kulorna och bara hugger kniven i pannan på när man kommer fram. Ja, det är gratuitöst och härligt grafiskt snyggt våld. Och en härlig värld och det utspelar sig. Liksom. Det är bra helt enkelt. Mm. Jag är sugen. Jag funderar nog på att leta upp en kopia någonstans och kanske dra det i min platinajakt. Gör det. Det är kul att spela. Det ska vara liksom. Ibland ska man ha det. Ja, jag tar upp liksom, det känns jag har inte känt någonting utav det här. Åh, jobbigt, jag ska recensera, nu måste jag sätta mig och spela, utan bara, yay, Wolfenstein, fan vad roligt. Döda nazister, det är jättegott. Men så det rekommenderas om man vill ha en solid single player upplevelse i första persons miljö, så go for it. Jag såg en kompis som köpte det här. Han köpte det förvisso till PC, men där inkluderades det en beta version på Doom. Ja. Det har helt flygit mig över huvudet. Är det en annan form av online historia? Ingen aning. Det har flygit mig förbi också. Jag fick inte med något med recensionsexet här. Okej. Men jag har sett det på fodralen på jobbet där. Så har jag sett att det står på alla de där, så står det Doom beta included. Sådär. Men vet inte, jag tror att det är nog PC bara. Jag har inte sett det komma något på PSN eller sådär i alla fall. Men spekulerar igen då. Men det kanske kommer. Det är ju inte ovanligt att det kommer betatest och sånt på konsol heller nu för tiden. Precis. Man får väl se.
Precis. Anna, har du spelat någonting till den här veckan? Skulle jag hinna det? Tokfans. Men jag har faktiskt gjort en, så här, en insats i spelens värld. Men det vet ni redan om. Men jag har ju en lilla syra som just precis gått igenom en ryggoperation och ska liksom studsa fram på kryckor nu i 10 veckor för att liksom inte lämna huset i princip. Så att jag, det är så jävla sorgligt. Det är så här, hon får ligga i sängen, hon får ligga i soffan som är upphöjd och hon får ligga ute på ett gäng SJ-backar ute på altanen där hon får liksom, för hon får inte sitta ner, hon får inte ändra liksom läge på ryggen. Och det ska hon göra nu i så här 10 veckor liksom. Så här, stylta mellan de här 3 platserna på kryckor. Och jag bara, tjejen ska ha ett 2DS liksom. Så efter många diskussioner om vad man ska köpa för liksom, spel och så här på Svamprikets forum så fick hon ett Pokémon Y. Så jag har liksom så här suttit över axeln på henne och jag har inte liksom sett en 2DS i verkligheten nästan. Den är fortfarande hyfsat ny och jag hänger inte så spelande kretsar. Och jag är så här bara, jävlar vad sugen jag är på den här alltså. Så fort hon lägger ner den eller hittar någonting annat att göra eller det kommer ett nytt Wolf Among Us för då kommer hon spela det. Så kommer jag lägga rabarber på den. Så att man kanske ska så här poka lite på Anders. Liksom be honom skicka någonting. Så att nej. Fanns suget växt alltså. Och sommaren är en bra speltid. För då sitter jag mycket ute i mitt galleri. Och har dödtid liksom. Mm. Och då är det jäkligt skönt att bara ta upp ett PSP. Eller ett gammalt DS. Du har ingen egen bärbar konsol eller? Jo, jag har ett PSP och jag har en DS. Men jag menar så här att den ser jävligt snygg och lätt och fin ut och lätt att ta med liksom. Jag är förbannat sugen på den. Ja, jag valde ju också att köpa en 2DS och inte en 3DS eller XL eller något sånt där. Precis. Men jag är jättenöjd. Ja, jag kan tänka mig det för att jag skiter verkligen totalt i 3D:n och får ont i huvudet av det och tycker inte det är snyggt eller bra. Och så man är så här, fan, Bravely Default, Phoenix Wright och alla de här grejerna som man inte har smakat på. Och allt nytt som kommer. Så att ja, det kanske blir en 2DS-sommar. Who knows? Jag sitter ju lite i samma situation som dig. Att jag har ju inte någon tid att spela något nytt. Tyvärr. Visst känns det bra? Det är så här, man kan inte guilta, man kan inte ha dåligt samvete. Man bara, det går inte. Nej. Jag måste göra annat nu. Liksom, nej, jag har ju, alltså det största oket som hänger över mig är ju powerplay. Ja, det är och så jag sant. Har suttit och nött life force här. Och jag dör och jag dör och jag dör. Det är tur att det finns 30 livs kvar så jag i alla fall får träna på hela spelet. Men det går sakta åt rätt håll. Men om jag förstått det rätt så då är det som gäller i nästa gång. Då får du inte ha någon Konami-kod. Precis. Alls, utan du ska ha en continue och klara spelet. Precis, både det och Gradius. Gradius också, ja, precis. Jag är ju rädd för Anders. Det är en sak att sitta och spela det här själv på min egen kammare. Ja. Eller det här gäller ju alla powerplay-spel. Men jag ska sitta där och ha Anders kött i öronen. Jag tycker så här att du ska inte få straff om du misslyckas. Så det är alltid det här, hur ska vi straffa Tobbe? Du ska inte ha straff, du ska fan få chokladfondy och sitta och doppa marshmallows och frukt liksom. Han förtjänar det. Du jobbar jättehårt för det. Men jag blir ju så arg när jag misslyckas, för jag känner ju hela tiden att det är mitt fel. Jag ska kunna hantera att prata med Anders och spela samtidigt, men när det är svårt, då måste jag ha 100% alltså, av min egen uppmärksamhet för att det ska funka. Ja, det var ju ganska magiskt senast nu i livesändningen hur de här hammarbrorsorna gav dig fett med problem. De där hammarkastarna, herregud. Ja, elakt att det där spelet alltså. Mario Lost Levels, alltså ja. Elakt det är byggt. Jag sa, här, ungefär här hoppar alla över den här hammarbrorsan. Vi stoppar in ett hemligt block här som man bara studsar ner rakt i honom. Why? Ja, det började redan då. Ja. Sån där design. Ja. Precis. Det finns ju också för de som inte har sett det, men det finns ju så här romhack och sånt som heter Super Asshole Mario. Och jag tror att det har japanskt ursprung där. För att det måste ha japanskt ursprung. Det finns folk som sitter och spelar de här och det är verkligen... De har tagit det här, det är Super Mario World och så de har ju tagit det här till sin absoluta spets. Det är det sjukaste jag någonsin har sett. Alltså. Men då är det i princip I wanna be the Boshi, fast Mario. Typ. Ja, precis så. Precis så. Rekommenderar alla att titta på vilka länkar här också sen, men alltså det är helt otroligt. Det är något jag måste kolla upp ganska snabbt, känner jag. Det är jättekul att kolla på det i alla fall. Ja, jag tappar hoppet om mänskligheten när jag ser sånt. Jag ska låta bli det. Ja. Har du spelat något mer, Peter?
Nej, det är väl det här jag har spelat egentligen. Det jag sitter och fipplar på mobilen och spelar det här 2048, det här pusselspelet som många spelar nu. Just det, är inte det, alltså jag pratade om Threes i höstas tror jag, eller om det var tidigt i våras, till iOS. Det här är väl något liknande, va? Ja, precis. Du det är multiplikationstabellen, eller ja. Inte riktigt, men alltså det är väl... Ja, men 2,16 blir den 32. Så... Ja, precis. Ja. 16, 32, 64, 128. Ja, precis. Så det är, vad är det för något i mattespråk? Exponentiellt? Ja, det låter som binärt. Liksom. Ja, alltså, någonting. Det börjar på 2,4, 8, 16, 32 och så går det uppåt så. Precis. Men ja, man ska flytta runt de där grejerna och så få större siffror på de här kuberna och typ, ja. Det är svårt att lägga ifrån sig. Jag vet inte. Jag tycker om sådana där visuella pussel. Det är roligt. Det kunde lika gärna vara bilder på små söta djur eller någonting, men siffrorna bryr inte jag mig om. Men jag tycker det funkar ungefär likadant. Ja, precis. Men mer än det så har det bara varit Wolfenstein för mig. Ja, vi skulle ju hemskt gärna vilja kunna prata Watch Dogs i det här avsnittet. Ja, men det har strulat lite med utskick. Och jag tror ärligt talat att det var den här röda dagen som kom här i... Det kan vara det också. Som ställer till det lite grann. Och sådär. Vem är det som ska ta det? Är det du, Tobbe? Ja. Jag eller Anders blir det väl. Ni ska vi göra någon grej tillsammans kanske? Ja, precis. Vi ska bara hitta någon tid över och göra någonting ihop, tror jag. Vi får se. Watch Dogs, som vi har väntat. Och det har vi väntat lite till. Det blir nästa tisdag det. Ja, precis. För det här släpptes väl till allmänheten i onsdags? Kanske? Det någonting sånt. Det har varit ett tag i alla fall. Ja. Skitsamma. Det hände grej, kan vi säga. Det kommer. Ja, det blir ju ganska kort segment med vad vi har spelat. Ja, det var inte så mycket. Tyvärr. Det är väl lite som vi går in i sommarperioden nu. Ja, det har inte kommit jättemycket. Det är ju just det där att vi inte fick Watch Dogs. Det hade varit jättebra att ha tills nu. Men sen så fick vi ta Wolfenstein som Ludde hade känt lite på i alla fall. Men annars så är det ju inte så mycket spel som är ute nu, tycker jag. Nej, om man inte pratar om det spelet vi inte ska prata om den här podden. Nej, precis. Där man kör bil. Ja, det är något, det spelet som inte får nämnas vid namn. Ja, precis. Vi pratar inte mer om det. Nej, det gör vi inte. Hallå! Ludde Lundblad här. Mario Kart 8 är ett faktum och vi spelar som bara den. Och visst skulle ni vilja spela tillsammans med oss här på Svampriket? Nu är det nämligen som så att på tisdagar framöver, då kommer vi köra någonting som vi kallas för tisdagskuppen. Och vi vill jättegärna att ni också är med då, varje tisdag. Mellan 20.00 till midnatt kommer vi resa. Men hur gör jag då för att vara med i tisdagskuppen? Jo, du letar upp turneringen genom att trycka in 46, 47, 72, 59, 32, 25. 46, 47, 72, 59, 32, 25. Då hittar du tisdagskuppen. Och så är det bara joina racet. Och vem vet, kanske kör upp ett rött skal i min stjärt. Jo, i veckan här kom det fram att på tal om just Watch Dogs, att de har haft en liten PR-stunt de blåste av i Sydney i Australien. De har alltså skickat ett mystiskt svart kassaskåp till 9MSN, till deras nyhetskontor. Och på det här svarta skåpet som de skickar, så satt det var en lapp där det stod att åt den som tog emot det där att kolla sin voicemail. Det är liksom, okej, reporten kollar sin voicemail, men så visste de också att natten innan så hade de fått en så här hang-up phone call också, natten innan. Så de bara, någonting är lite skumt. Så började de försöka öppna det här kassaskåpet, och då började det pipa. Men. Så de ringde polisen, och bombskåden kom ut dit, och då var det ändå liksom bara, det var alltså UB som hade skickat ut en liten så här, en liten rolig grej för att det ska vara mystiskt och kul sådär. Ja, kul med en svart låda som piper. Det är jättetypiskt bra för våran tidsanda. Ja, det finns ju någonting roligt med det, men så tänker man också att det finns nog fan rätt många människor där som var rätt så jävla rädda. Och då... Ja, man skickar det till ett nyhetskontor också. Mina journalister är kanske rätt utsatta överhuvudtaget. Så. Exakt. Och... Det som dyker upp först i mitt huvud när jag hör det här, det är ju att jag
kan tänka mig att det sitter någon på Ubisofts PR-firma. Och de kommer ju aldrig erkänna det här själva. Nej. Men det var någonstans det här de ville åt. Ja, yes, det skulle inte förvåna mig. Alltså, för det blir ju jättestort och liksom, ja, varför de betalar skadestånd för att ha skickat ut en bombskåd? Antagligen peanuts jämfört med vad alltså reklam med, generellt exakt, kostar. Absolut. Med vad The Buzz som det skapar liksom. Mm. Men ja, det är bara deny, så ligger de bra till ändå. Jo, men det får lite den här Dantes Inferno fadda smaken i munnen när man tänker efter någon vända, att man bara det här var inte riktigt okej, okay, det är lite iffy liksom. Mm. Men, ja, ja. Men ja. Jag menar, vem som helst som jobbar med PR egentligen skulle ju, eller ja, man fattar att man skickar inte en pipande låda till en nyhetsredaktion. Det är, liksom, nej. Det är rätt uppenbart, men ja, ja, visst. De evakuerade byggnaden i alla fall och bombskåden tittade i den där och där låg det bara en kopia av Watch Dogs då. Så. Någonstans så sitter någon och liksom gnuggar så här fingertopparna mot varandra och bara, excellent. Mm. Det känns inte bra. Det känns inte bra, de ska inte få okay, den. Alltså. Nej. Jag tror väl också att 9MSN inte har någon direkt spelrapportering i övrigt, va? Nej, det är ett sajt generellt. Ja, precis. Det är typ som, ja, vilket som helst så. Det är ju som att skicka en spelkopia till Aktuellt redaktionen liksom. Mm. Hörrni, men det är faktiskt en jättebra. Ni måste ta upp det här. Det här är en världsnyhet. No, not really. Ja. Ja, nej. Men så, ja. Det är ju ganska anmärkningsvärt hur de hanterar det där. Och som du säger, Tobbe, förmodligen någon liten tanke bakom det. Ja, även om det inte skulle vara det så tror jag inte de är missnöjda. Nej. Definitivt inte. Nej, det är inte så att någon kommer få sparken, tror jag. Nej, jag tror inte det heller. Jag tänkte ta en liten kort notis som egentligen inte är en nyhet. Det dök upp, du vet, folk har ju upptäckt det att sån här, de som gör PG-märkningar och sånt, de som testar spelen och sånt, så sätter de en märkning hur vilken åldersklass det ska klara. Sådär. I Tyskland så finns det ett eget sånt organ, i och med att Tyskland och de dömer lite annorlunda. Det är så, som alltså, det får inte vara vanligt blod, det måste vara grönt blod och massa dumheter. Mm. Så att jag tror att de får spelen ganska tidigt så att de hinner göra den här genomlysningen av spelen. Mm. Så folk har upptäckt att man kan ju faktiskt titta på deras sajt, alltså liksom all out, i och med att det är ett statligt institution, om man säger, så är ju allting öppet där så man kan få loss de här informationen då. Mm. Så att en hel del spel har ju liksom läckt på det sättet nu, men jag tror att utgivarna har ju lärt sig det så att de jobbar ju runt det. Men ett sånt spel som de hittade för ett tag sedan var Super Meat Boy vs. Gianna Sisters. Jaha. Och folk kliar sig verkligen i huvudet där. Bara, shit, det där var ett konstigt mashup alltså. Ja, jag kan inte... What? Men det kanske låter väldigt bra musik. Men det, aha, precis. Det senaste Gianna Sisters var väl ett indiespel egentligen, tror jag. Men det fanns något till DS... Eller kanske fler. Ja, men jag tror att det nästan är indie-utvecklat. Ja, jo, inte, det var nog väldigt litet. Ja, men det visade sig sen i alla fall att det här var ju bara en spelsamling som släpps på samma kassett till 3DS och sånt där. Ja, ja. Så att det var inte jätteroligt. Men alltså, det slog mig då liksom att vilken sjuk mashup. Hur skulle det spelas? Långsam plattform, snabb plattform. Långsam plattform, snabb plattform. Varannan level. Precis, se på ugglorna. Vad finns det, alltså, om ni skulle få spåna helt fritt, vad skulle ni vilja liksom se för sån sjuk mashup? Typ Hello Kitty in Dark Souls World eller något liknande? Typ. Det går ju att hitta på hur mycket som helst. Ja. jag vet inte vad jag ska börja ens. Nej, jag vet inte. Vi vill ha lyssna kommentarer på det här. Ja, faktiskt. Så här. Så. Hitta någon bra mashup. Sjukast vinner. Beskriv gärna hur spelet spelas också. Sen kan vi ta det som omvänt. Du vet den här media mashup-grejen som Anders började med. Ja. Vi tävlade om namn och sånt. Vi kan baka ihop det till det. Ja, just det. Ja, ta det i bonuspodden sen. Men ja, alltså Tyskland och deras jävla restriktioner. Ja, jag bara går runt, alltså varje år så tänker jag bara så här, de måste släppa det snart. När som helst så släpper de det. De släpper det ta mig fan aldrig. Nej, det är så, på tal om just Wolfenstein, det är ju revampat något så galet mycket varje gång det släpps. Det måste det ju bli. I Tyskland är det typ ett helt annat spel, rent visuellt så. Att de ens orkar släppa det där. Fast det är klart, ja. Det bor mycket folk där. Ja, det gör det verkligen. Och sen så är det väl, ja, alltså nazism är olagligt i Tyskland. Så att Hitler och allting sånt raderas ju. Och all referens till
deras mörka historia är ju borta. Så att nu är det bara något på, hitta på Imperium liksom. Med. Och de skulle gjort som du vet, Noah's Ark släpptes ut till Super Nintendo. Ja. Det är så här bibelinfluerat spel. Och vad det är, det var att de tog Wolfenstein, så bytte de ut nazister mot jätter. Och så den här vapen mot, jag tror det är slangbällar eller sånt där. Ja, men just men det. Men det är samma spel. Men... alltså så här, Noahs Ark, man ska gå runt och så här, skjuta, bedöva jättarna och släpa ombord dem på arken. Kanske att det är så man det är något tänkt. Sånt, men det... ja, det kommer ett crew efter dig och tar hand om jättarna. Du bara bedövar dem. Det är ingen fara med jättarna. Bara fortsätt skjuta. Och vi måste ha sjukt många jätter på det här på skeppet också. Precis. Det finns jättemånga olika arter av jätter. Så bara kör på. Men det, Noah tänkte efter på det här med typ inavel och sånt där. Så. Exakt. I alla fall med jätterna. Jag har ju spelat, jag har ju tävlingsspelat i Laserdom i så här, 10-15 år. Ja. Och en rolig grej där är ju att Laserdom inte är tillåtet i Tyskland. Wow. Why? Same reason. Okay. Because Nazi. Because Nazi. Vad laser Laserdom att göra med nazister? Antagligen är det krigssimulering. Ja, men det är så här, du får inte ha vapen i hand i princip. Och om jag minns min historia rätt så har varken Tyskland eller Japan alltså rätt att ha en egen armé. Till exempel. Så, men jag tänker så här, försöker man skydda sig mot någonting eller gör man det av respekt för andra länder så att vi ska inte göra så igen, vi var jättedumma. Jag förstår inte riktigt. Ja, fast de har ju armé nu liksom, men... Ja, men jag tänkte mer alltså, alla de här restriktionerna i spel. Har Tyskland en armé idag? Det, fan, har inte jag sett alltså, typ övningar och sånt? Jag är från Enköping, där vi har ett jättestort radio. S1 ligger ju där. Så här radioförband, eller vad fan heter det? Regemente? Nej. Regemente, ja. I don't know military. Men där tror jag att jag har sett tyska officerare eller så i alla fall. Eller har de det? Fan, jag vet inte. Det är nog inte de jag är mest rädd för just nu som läget är. Nej. Kan jag nej, säga. Inte. Så är det. Men ja. Ah, okej, okay. Men det var nytt för mig. Det är... man får inte ens ha krigssimuleringar så. Du får inte leka inte. Krig ifall man så här hittar barn som leker med så här träsvärd. Så bara nej! Nein! Nein! Nein, kleine! Kleine junge! Ja, vad har vi mer då för nyheter som har hänt i veckan? Anna, hade väl något lite roligt? Jag hade en liten söt nyhet. Vi fick ju ett mejl av Anders för ett tag sedan som han hade skickat till oss allihopa där han bara skrivit att någon borde kolla på det här är jävligt häftigt, och så var det en länk. Och så var det ett spel som håller på att utvecklas som heter A Song for Viggo, som görs av en enda person, en svensk kille som heter Simon Karlsson. Och det är ett peka-klicka om depression. Depressionen och de emotionella efterlasterna efter att i en familj så har pappan av misstag råkat ha ihjäl sin son, Viggo, okay. Då som son heter. Så något av det första man gör i spelet är att anordna en begravning. Så det är liksom vardagsliv, att få dog runt och samtidigt ha allt det här hängandes över sig och hur man relaterar till det och hur man försöker lösa de här problemen och ta sig framåt. Och det är ju, bara det är ju väldigt anmärkningsvärt. Men här kommer väl liksom the kicker, the seller. Och det är att allting är gjort i papper. Och det är inte så här gjort i papper som i Little Big Planet, så att det ser ut som att det är gjort i kartong. Utan det är gjort i papper, i vitt papper. Så han sitter, viker, klipper och klistrar upp. Så det är någon slags stop motion-historia då? Eller? Exakt. Så, men liksom allting är vitt med några enstaka. Så det är liksom skuggor och ljus som får skapa liksom former och som sagt, klipp och klistra i otroligt vackert gjort. Och det här har nu fått en Kickstarter, och där kommer nyheten, det är att det finns nu en Kickstarter till det här. Spännande. Som gick upp för några dagar sedan nu och ska hålla på någon månad framåt. Och den är egentligen igång, och han har sökt uppehållstillstånd eller någon slags green card i USA då för att de kan dra igång den och jävla gissel liksom för att komma igång. Och, det låter ju verkligen jätteintressant. Alltså, ja, det är ju om man ser till, ja, verkligen. Om man lyssnar till liksom hela upplägget och att just det här med depressionen och döden och allting. Det finns ju indiespel, och sen så finns det indiespel. Ja, gud, alltså, ja. Det här är
tok indie. Det här är indie första, med stort i. Min första tanke där är ju, det är inte den grafiska stilen, men just att den tar upp såna jobbiga grejer. Mm. Så det finns ju ett indie-spel som är ganska närstående nu på att släppas, tror jag, som heter, om jag minns rätt nu, That Dragon Cancer. Mm-hmm. That Monster Cancer. Ah, okej. Okay. Något av det i alla fall. Den handlar i alla fall om en cancersjuk och liksom allt vad den går igenom och liknande. Mm. Ja, jag blev bara... ganska hypat, men ser jätteintressant ut. Mm. Mm. Ja, jag blev bara så genuint väldigt glad att såna här spel kommer och får uppmärksamhet. För det har börjat få uppmärksamhet och jag ville liksom bidra. Och sen ska vi väl säga att nu blir det så här som Malin när hon var med. Att, jäv, jäv, jäv. Men jag känner den här killen. Så att när Anders skickade det här mejlet så bara, vad fan, det här är ju Simon som gick... över, alltså den här killen har gått ett år äldre än vad jag är, så han har gått de här samma konstutbildningar som jag har, fast året över, liksom både gymnasie och folkhögskola. Så jag vet ju vem snubben är, och han är ju verkligen jättebegåvad. Jag var inne och tittade på Kickstarter och den är skitfint utformad, och han har ju skrivit, alltså, han tittar ju och komponerar musiken själv, så den enda musiken som hörs i spelet är när mamman i den här familjen sätter sig och spelar piano. Och annars så spelet är verkligen som en enmansorkester, om man säger så. Han gör allting, precis, själv. Precis. Häftigt. Och man bara, så här, bara, hur fan orkar du? Herrejävlar. Ja, multitalang också då, om man programmerar alltså skiter själv också. Ja, visst, han har alltid varit en sån där äcklig multitalang som man bara har varit fruktansvärt avundsjuk på. Som har, jag menar så här, han har haft band och han har försörjt sig som fotograf, alltså modefotograf och liksom konstnärlig modefotograf. Och skitduktig och alltså, bara kan allt liksom. Häftigt. Ah, sikt svin. Ja, men som sagt, jag tycker det är bra att sådana verkligen indie-spel får liksom en sån uppmärksamhet och kickstarters nu när typ Ubisoft och så vidare börjar ge sig in och gör halv indies som Child of Light och sånt där. Att indie har blivit en grej. Men då är det bara, no, we kick back even harder och gör super indie-spel. Jo, det här är ju så, det är så blygsamt som det kan bli. Men, så, men tar i de här jättestora tunga ämnena. Så att, ja, alltså, vi länkar till kickstarterna och man ska absolut in och titta och liksom bara förundras över allt arbete. Mm. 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 Ja, bra. Jag hade en sista grej. Det handlar om Nintendo och YouTube. De som har följt Svampodd ett tag har ju vetat att Nintendo har varit lite så här, nej, vi vill inte att ni visar upp våra spel, och vill ni det så måste vi tvinga in våran reklam där. Ja, ah, just det. Den där grejen. Nu har de gjort en liten kovändning här och säger att, ja, men okej, vi kan tänka oss här nu att faktiskt låta er ta en liten del av kakan också. Åh, oh, vad snällt. Ja. Gulle. Ja, det var gulligt. Innan så har de sagt att alla pengar som genereras från det här ska delas mellan Nintendo och YouTube, och videoskaparen får ingenting. Men nu får han då vara en liten del av det här. Och alltså, jag är lite kluven till det här. Visst, att lägger man upp videomaterial på ett tv-spel så är det ju på sätt och vis att du använder någon annans verk för att tjäna pengar till dig själv. Mm. Men ändå inte. För att, jag menar, tänk hur mycket gratis reklam de får. Ja. Det är ju det. Och det är så mycket jobb den här personen lägger ner också. Så här. Nintendo, liksom, de slänger ju smulor när de borde bjussa på en kaka. Mm. Visst. Det är helt fel sätt att använda sig av sån intellectual property-rättigheter. Liksom. Ja, alltså, ser de inte att det finns ett värde i det här? Att det här ger reklam, det ger goodwill. Vi ser jävligt bra ut om vi bjussar på det här. Då är vi liksom kompisar med folket på något sätt. Alltså, ja. Men tänk efter, för fan. Det känns så väldigt konservativt, snudd på... på reaktionärt liksom. Du, get with the times, för fan. Det är liksom internet, hallå. Jo, men det är så jag känner också inför Tysklands starka restriktionslagar också. Så här, bara get with the times, för fan. Verkligen. Alltså det, allt sånt luckras ju upp mer och mer och mer, och det blir lugnare, till liksom mer tillåtet och mer avslappnat. Men inte dem. Och inte Nintendo. Jag läste en artikel för ett tag sedan som har lite grann med det här att göra, som handlar om så här, riktigt, riktigt saftiga artiklar, så välskrivna artiklar som på något av dem, jag tror New York Times och lite sådana har, att du måste betala för det för att kunna läsa de här riktigt, riktigt tunga artiklarna. Och hur de som liksom, riktiga journalister, om man säger så, ofta inte ville skapa den typen av material, för att det är så liten del av människorna som når materialet då. Mm, och visst, det kostar kanske pengar att skapa en sån
en sån liksom verkligen gedigen artikel som är liksom researchad och sådär, men det är svårt. Det är svårt hur man ska vända och vrid på det, och Nintendo tror jag sitter lite grann samma sits där, att hur ska vi liksom få det här på bästa sätt för oss? För någonstans så vill de ändå tjäna pengar, och vill de tjäna så att säga riktiga pengar, om man säger så, som de försöker göra nu, att det är pengar de kan ta på, eller vill de skapa liksom emotionellt värde i det här att folk tycker om oss och kanske i längden köper våra spel? Ja, det är frågan där. Alltså vi säger kärlek för Nintendo finns det ju plenty liksom. Men, ja, det. Alltså på så sätt. För folk, vi är ju fanboys och fangirls överallt. Men nej, det här kommer. Ja, det ser inte bra ut. Verkligen. Nej. Men det är ändå bra att de i alla fall vänt på sig lite grann och att inse att men det ska kanske ge lite pengar till de som kommer också filmar och lägger upp materialet. Du tänker kanske så att tar de det lilla steget så kanske de tar några små steg till. Kanske att de tar några steg till. Okay. Menar Nintendo har ju inte riktigt förstått internet än. Nej, nej inte. Har de verkligen. Inte. Friend codes och allt vad det är. Ja. Det är som de inte riktigt har förstått. Man ska pratar ju så internetkörkort. Somliga har det och somliga har det inte. Precis. Finns det fortfarande internetkörkort? Ja, den borde finnas i vissa fall. Eller det kanske var generella datakörkort som fanns förr i tiden. Ja, jo. Men du vet ju ungefär som att man alltid har någon kompis förälder som börjar prata med en på Facebook. Man bara, du har inte internetkörkort, sluta. Skriv inte Kjamis, gör det inte. Och hon använder Z, gud. Eller det att de faller för all form av trollartiklar också. Precis. Mm. Bara, har ni läst det här? Det är jätteupprörande. Ja, som sagt, det är ju jäkligt fint väder, och det är kanske det också som spelar in att det inte händer så jättemycket i spelvärlden just nu. Maybe. Kanske. Kan rulla på. Ja, men det finns väl saker på horisonten att kolla på. Det står jag peppa inför. Jag fick en, återigen så fick jag en länk av Anders. Anders får se mig med så mycket bra saker. Och det var så här, har du sett att det kommer ett Shelter 2? Den här grävlingssimulatorn från Might and Delight. Det var ju det första Shelter. Så jag bara klickade, så fick jag bara upp lite text som jag inte brydde mig om. Och så tittade jag på bilden och så bara, squee! Och det enda bilden föreställde var, det var lodjur och snö. Och jag bara, man är ett lodjur! Och där är snö! I snön! Jag är ett lodjur i snön! Jag är ett snö! Jag är lodjur i snö! Och jag har bebisar! Wow. Och jag är inte ens en sån här... de här läskiga människorna som tillber katter. Som typ Peter på PXK. Han tillber ju katter. Jag är inte en sån människa, men jag blev så jävla pepp av den bilden på ett lodjursmamma med sina ungar i snön. Det var så, här, så jävla snyggt. Lodjur är ju speciella, så att, ja. Speciellt för våran fauna också i Sverige. Liksom. Är det någon av er två som har sett ett lodjur i vilt tillstånd? Jag bor i Skåne, skojar med mig? Jag vet inte ens vart de lever. Jag tror att det är längre uppåt. Är det inte det? Ja, du fan vet. Efter. De finns i området kring där farmor bor i Finland. Men liksom, det är jättesvårt att se dem. De är svinskygga. Jo, de är väl också så här, de ändrar väl päls också så att de blir lite så här vita när det är snö och så att de ska liksom, smälta in ännu bättre. Jag har ju ett lodjur hemma som är kattväg och så här typ 11 kilo eller någonting. En stor jävla biff. Ja, alltså jättestor, lång hankatt. Så att det känns som att jag har ett lodjur hemma. Är det bara lodjur i Shelter 2 eller är det nej, alltså grävlingar man, eller? Ja. Nej, man spelar då som en lodjursmamma den här gången. Så att när spelet börjar så är man jag är ett lodjur och jag är gravid, men hon är med barn. Så att man håller på att göra i ordning sitt lilla näste och gör sig redo för att föda helt enkelt. Sen så har man sina cubs, sina ungar som man ska ta hand om. Så temat är ju lite grann som i första Shelter, att naturen är väldigt vacker och det är väldigt scenisk, men den är också väldigt grym. Och som lodjur eller som förut som grävling så är du, ja man är ju någonstans i mitten av näringskedjan. Så att jag är ganska badass, jag kan döda ganska mycket och jag är rätt högt upp. Men det finns mycket grejer som kan göra mig illa också. Jag är inte så här, de är ju rovdjur men de är inte så stora. Alltså det finns ju många rovdjur som är så jävla mycket större och som utgör fara, speciellt för ens ungar.
Så det är väl liksom det att ja, men att helt enkelt se till att ens unga tar sig igenom vardagen. Mm. Så man har sitt bo och man bär runt sina ungar, man jagar, man ser till att hålla dem utan fara. Ser till att de dricker vatten, stod det någonstans. Och det skulle vara liksom Shelter 1, fast nytt gameplay, liksom mycket mer uttänkt och en ny setting, ett nytt djur. Och, ja. När kommer det här? Nu ska vi se, det skulle vara till hösten. Just det är Might and Delight. Det första kom ju till PC och det här skulle släppas på så här Good Old Games-tjänsten och Steam och hösten, som sagt, skulle det komma. Fortfarande ingen konsol-release? Inte vad jag såg i alla fall. Så att, vi kan väl hoppas, som ju också en konsol-dåre som gillar att ha det där. Mm. Så det var, ja, det var Shelter 2. Så då, jag har två stycken och jag vet att någon av er har någonting också, så att jag drar igenom min andra. Och det är ett spel som heter Firewatch, som vad heter de nu? Jag har skrivit ner det här på en lapp, men det står så klöddigt så jag ska knäppa för att jag skriver själv. Camposanto, tror jag bolaget som gör det. Jo, Camposanto. Jag är rätt säker på att det var det, men jag skriver som en kratta. Och det är Firewatch, och det är samma bara namnet där, som man bara okej, indiespel som heter Firewatch, I'm listening. Och det är ett stort mysterium ute i vildmarken. Så att man spelar som en man som heter Henry i Wyoming. Och han har tydligen haft ett ganska struligt liv och nu valt att dra sig undan ut i vildmarken och jobba då som en Firewatch. Som att man sitter i princip uppe i ett torn och håller utkik efter rök. Att det inte ska komma några skogsbränder. Och så håller man ju även liksom lite ordning i naturen och håller ett öga på djur och så vidare. Men det man i huvudsak gör är att leta efter bränder. Och antydan till bränder. Mm. Och det är, det har varit en riktigt väldigt torr och varm sommar. Och allting är ganska så spänt och jobbigt. Och då börjar det hända märkliga saker. Så att man lämnar sitt trygga torn och ger sig ut i skogen. Och det man har med sig är jag vet inte om det var en sån här bärbar radio eller lite mer som en walkie-talkie, men man har någon slags radio med sig som är kommunikation. Så den enda liksom rösten och länken till utvärlden, alltså utanför skogen, är den här länken. Och du kan bara prata med en person och det är din chef eller supervisor som heter Delilah. Mm. Och det är den enda länken ut, och så ska du då ge dig in i skogen och se vad det är som händer. Och så, då kommer saker och ting börja ställas på huvudet. Och, wow. Ja, alltså det här, jag bara så här, det här låter helt fantastiskt tycker jag. Jag tycker också det låter så jädra härligt liksom. För det var, man tittar på liksom så att det concept art och så här, och det ser inte skräckigt ut direkt, men det ser ut att vara mycket spänning, men det ser liksom inte så här, du vet, bugelbugelbu skräckigt ut, utan liksom vackert och natur och mäktig natur. Det är ju något speciellt för oss i alla fall i Europa också, att hur vad USA har för plats i så här popkulturell kontext liksom. Att det finns sån americana som känns så mystisk för oss. Mm. Ja, men precis. Alltså typ som ett av de bättre indiespelen jag har spelat senaste tiden är ju, vad heter det, Kentucky Route Zero. Ja, alla pratar om det. Ja, precis. Det är också så här typ Twin Peaks-igt och mystiskt i södern. Och nu i Wyoming så är det ju då i, det är väl typ Klippiga bergen, tror jag. Jo, men det är väl också väldigt såhär, ja, precis, ja, Klippiga bergen, ja. Oregon, Twin Peaks, skog och ligger inte den här, vad heter det, Yellowstone? Ligger inte det där? Nej, det är mer än vad jag vet. Men som du säger, så USA är ju just förbannat stort, och det har ju så otroligt varierad vegetation liksom från kust till kust och allting som finns däremellan. Där finns ju så extremt mycket mysticism kring de här olika bitarna, och det här känns ju lite så här. Ja, men det här Twin Peaksiga, indianaktiga, djupt in i skogen. Och man så här, får ju så här goa vibrationer. Det har en helt annan mytologi att röra sig med. Liksom. Det känns spännande för oss, tror jag. Precis som kanske de tycker att vikingar och sånt är spännande för här. Liksom. Men, precis. Alla har sitt. Det känns bekant men ändå exotiskt eftersom USA är så stort. Vi får ju jättemycket kultur härifrån. Och allt sånt. Men sen samtidigt så har de liksom djupt in i landet där så finns det så här mystik. Det är också något som den här jättebra tv-serien True Detective snuddade vi också. Hur de målar upp Florida. Där är det väl, är det Florida eller någon delstat där är det i
vad heter det, träsken där nere. Mm. Mississippi, Louisiana. Louisiana är det nog förresten. Ja. Mm. Det är ju också sånt jättetydligt det här. Mm. Det finns ju södern och så finns det också södern och så finns det den här avstickan då, liksom det här Louisiana, liksom träsk och vodo och helvete liksom. Ja. Och sen klippiga bergen då och typ den här, där också så här, eller Alaska då, samma sak. Det är ju på sitt håll liksom. Orörd vildmark. Jag har varit inne och tittat på deras utvecklingsblogg som var så jävla charmig. Man kan ju inte förvänta sig mindre av ett sånt här projekt. Man liksom bara, det här är, det är sköna människor som gör det här, känns det som. Och det känns ju verkligen som så här skogshippies som så lägger upp liksom lite concept art och de lägger upp lite så här, så här enkla och väldigt råa animationer. Och så lägger de även upp så här recept på blåbärspaj. Mm. Som de har bjussat på kontoret liksom, och tar lite bilder och så här. Jäkligt häftigt och allting känns, då alla de här sakerna prickar liksom rätt på det här, liksom de spänner ju en lina med den här stilen och alla objekt prickar rätt. Det är så här, här har jag designat bokomslagen till de här pocketböckerna som finns i hans lilla stuga, som är så här gamla 70-tals mysterium och thrillers liksom. Och han sitter vid en skrivmaskin och knackar lite grann och självklart så är skrivmaskinen så här lite turkos och Det låter smarrigt alltså. Jag kollar upp nu vad Wyoming, det ligger norr om Utah och Colorado och söder om Montana. Cool. Inklämt emellan där. Och så har man Dakota och Nebraska till öster om det. Det är så här, jag kände en kille därifrån som var konstnär, han var oljemålare och han passade så jävla bra in, fast det var stor jävla björn till man med liksom, och så här rutiga skjortor, keps, skallig, skäggig, lite så här god glugg mellan tänderna, och så målar han olja, och så målar han de minsta oljemålningarna man någonsin såg liksom, med en så här pytteliten pensel, och så satt han liksom och stora karn och hyka över de här små dykarna liksom, och ja, han passar verkligen in på den här lite klyschiga liksom, som man har byggt upp kring det här. Ja, men så här wilderness man. Exakt. Tobbe har somnat, eller hur? Nej, jag har inte somnat. Jag drömmer mig bort till ett mysticistiskt Amerika. Centralamerika, eller Centralamerika ska man inte kalla det, men i mitten av USA, kan vi säga. The heartland. Ja, precis. Man har ju varit, alltså jag har varit på västkusten ett par gånger där, och jag ska väl komma säkert åka till New York och Miami och se det där också. Men just där, det som är i mitten, det som inte är någonting. Det är tilldragande, och det ligger nog någonstans i min bucket list att jag ska vilja roadtrip över hela USA. Ja, det är den stora drömmen. Liksom. Jag är ju sugen på så här, liksom Astoria, du vet där Goonies spelar in. Det är ju så här vid kusten, men det är också väldigt nära till den här tunga skogen, liksom, den här granskog och skit. Och det verkar vara blåsigt och vindigt och jävligt och ganska likt Sveriges väderlek där. Och man är så här, det drar ditåt, antagligen bara för att det är Goonies, men ändå. På tal om True Detective, de ska ju, de har annonsat att det kommer att utspela sig i Kalifornien säsong 2. Och ha tre huvudkaraktärer tydligen. De skär helt med den förra säsongen och gör någonting helt nytt. Ja, precis, det ska vara nya karaktärer i alla fall, det. Men sen jag gillar det. Ja, sen vet man ju inte. Tänk om det kommer någon så här små referenser till Carcosa och The King in Yellow och allt sånt där. Det vore ju mysigt. Men på samma sätt få se dem måla upp Kalifornien också och se om de kan fånga andan av Kalifornien. Det här lite halvflummiga liksom fria Californication liksom. Det har väl blivit lite liten grej med nästan att man gör serier på det här sättet nu. Jag tänker American Horror Story gör ju i princip samma sak, att de har, det är horror som är tema, men att det är helt separata historier mellan säsongerna. Ja. Det är en bra grej tycker jag. Det är intressant att det är själva greppet som är det centrala, inte karaktärerna. Exakt. Bra strömning. Jo, men också det här, så här, konceptet är bra, men vi vet att den här storyn, de här karaktärerna håller inte för alltid, och alltså så här att det, och det är bara det här med att avsluta, nu avslutar vi det som bäst, så att det inte börjar sacka, så att man inte får den här liksom dalningen. Det är jäkligt nice. Hade du fler spel du var pepp på? Nej, det var mina två spel. Har du någonting? Nu är det inte pepp mer. Nej, det var allt jag hade. Nu är jag tömd. Jag satt och läste igenom lite nyheter och sånt inför podden här. Jag har inte varit hemma på ett par dagar. Jag har varit ute och åkt teknobåt, som vi kallar det. Teknobåt. Ja, satt och sov typ så här 14 timmar i natten och sånt där. Jag hade mycket att ta igen. Men jag fastnade för ett spel som heter 1001 Spikes.
som beskrivs som en ultra difficult 2D-plattformer med 8-bits grafik och massa gömda karaktärer som inte är exakt Mario eller Simon Belfont från Castlevania, men som är det syns tydligt var de är tagna ifrån. Okej, okay, så det är lite moddar. Det är väldigt mycket min typ av spel. Ja. Mm. Masochist-spelet. Ja, precis. Mm. Det släpps snart. Det släpps 3 juni på allting i princip. Allt från PS4 till PC och sådär. Så det är ett slå dig själv-spel? 3D och sådär. Ja, det är slå mig själv-spel. Okay. Och så länge det är bra, som jag brukar säga med sådana här spel, så länge styrningen funkar och gameplayet funkar så får det vara hur svårt det vill. Jag har inget problem med det. Det handlar bara om tid. Ja, precis. Mm. Och tyvärr är det som jag har störst bristvara av som vanligt. Men, men det finns en sommar om man kan klämma in precis, saker i. Precis, nu kommer snart sommaren och ett litet uppehåll och då kan du få spela. Men de här olika karaktärerna, innebär det också olika sätt att spela och ta sig igenom banor? Ja, jag fattar det sådär. Simon och Mario styrs på väldigt skilda sätt. Ja, liksom. Precis. Jag fattar det som det. Jag har inte grävt ner mig jättemycket i det. Jag vet bara att det här är en kan man säga, en remake från A Thousand Spikes. Mm. Som släpptes på 360s indie-kanal tidigare. Så det, jag har inte forskat mer än det. Jag har bara sett lite screenshots och blev pepp bara på det. Jag blev pepp bara på 8-bit Fanatics heter någon som gör det. Och det är beskrivet som Hyper Difficult 2D-platformer. De hookar mig med det. Så. Alltså, du hade lite stånd när du läste det. Ja, lite så. Lite. Hyper difficult, verkligen. Ja, precis. Fan. Det är så här koncept som jag tycker, som jag vet inte om någon riktigt har gjort det riktigt bra, men det här med att här är en bana, det finns olika sätt att se igenom banan, och här är olika karaktärer. Och lyckas man göra det på ett bra sätt och välbalanserat så kan det vara jävligt roligt att spela igenom samma bana fast med olika karaktärer med helt olika egenskaper. Super Meat Boy hade ju lite sånt i sig, för det har du ett gäng olika karaktärer du låser upp där. Mm. Men jag förstår vad du menar, jag skulle ha mer sånt. Mm. Ja, det hade varit, så hade man kunnat göra det liksom välbalanserat och roligt, så tror jag att det hade kunnat vara riktigt, riktigt jävla intressant. Och sen att det finns Super Meat Boy, det spelar ingen roll, för jag kommer aldrig kunna dra mig så, komma så långt i Super Meat Boy att jag kommer låsa upp en karaktär. Är du galen? Jag har inte tålamodet. Ja, inte jag heller. På tal om Hyper, Peter, så finns det ett annat spel med Hyper i första namnet som kommer snart. Vad är det? Hyper Street Fighter. Nej, Ultra är det. Förlåt, det är jag som heter. Åh, att du sa fel, herregud. Jag tror jag tänkte på Hyper Fighting där, men... Ultimate Dishonor. Ja, men det är snart, va? Det borde komma här i juni, tror jag. Om jag inte missminner mig. Peppmätaren på dig borde vara i topp. Ja, jag har faktiskt inte spelat Street Fighter på jättelänge. Men nu börjar det viskas lite här. Jag har en vän som jobbar på DICE. På deras QA. Och de har tydligen... De sitter och spelar rätt mycket nu. Och typ, han börjar bli riktigt bra. Han brukar ju spöa mig, men nu börjar han bli ännu bättre. Så jag börjar få så här ångest. Jag måste börja spela nu igen. Men nu kommer Ultra alldeles strax här. Och då har vi nya karaktärer och helt nya karaktärbalanser och sådär. Jag kollade på jag fick det länkat till mig. En topplista på hur det ser ut i arkadrankingen i Japan. Vilka spelare och vilka karaktärer som ligger längst upp i topp 5 där. Är Ultra släppt i arkadhallarna där? Ja, det kommer i april i Japan. Och believe it or not, bäst i Japan just nu, The Beast is back. Daigo Umehara är på topp. Oh. Yes, men han har varit borta ett tag nu. Och han spelar Evil Ryu nu. Som bara helt plötsligt är typ en av de absolut bästa karaktärerna, it seems. Okay. Så han är tillbaka, han är längst upp i rankingen. Han är bäst i Japan och världen skulle jag tro. Och med de här arkadpoängen då och spelar Evil Ryu. Tidigare så har inte den karaktären varit någonstans nära en toppnivå. Men så balanserna är helt omkastade. Ingen av de här klassiska från arkad 2012 karaktärerna finns med. Är det en bra eller dålig sak att bara slänga om det? Jag tycker att det blir som ett nytt spel. Man liksom börjar titta på nya karaktärer och väntar, ska jag börja spela den här istället? Sen så är det vissa som är lojala till sådana karaktärer och sånt där också. Så att man, ja, och ska nöta med dem, precis. Fast de inte är... Ja. Landskapet blir omvälvt och det kommer bli genast mycket roligare att titta på turneringar igen. Det är liksom inte samma skit. Vi kommer förstås få se de här vissa amerikanska karaktärspecialister och japanska för den delen som alltid är med i toppen. Men det kommer alltid komma in nya karaktärer också som man liksom, spännande. Sen händer väl också sån här att någon hittar någon liten quirk med en karaktär som förändrar hela gamet med den personen. Ja, det är alltså
senast sån stora grejen är ju en kille från Singapore som heter Chan. Han plockade upp den här karaktären Gen, som är en jättekonstig karaktär som har två stances. Storymässigt så är han, det är han som är, jag tror han har lärt upp Yun och Yang. Han är deras mästare, tror jag. Inte helt säker på låren där. Så det är en gubbkaraktär. Det är en jättekonstig gubbkaraktär som man inte riktigt fattade tidigare. Sen så var helt plötsligt kommer han från ingenstans. Han har suttit i labbet med Gen i typ ett år. Och sen så då vinner han Evo 2013, tror jag det var, med den karaktären. det är så spännande att det kan bli så. Men då krävs det han... människor av den kalibern liksom. Jag tänkte på, vad spelar du helst som? Vilka karaktärer favoriserar du? Jag har ju alltid favoriserat Shoto-karaktärer som Ryu och Ken. Det är liksom mera puritanerna. Mest för att deras kontrollschema är så enkelt. Jag har ju quarter circle typen av karaktärer. Exakt. Tobbe, du spelar väl också en hel del, eller? Ja, absolut inte på samma sätt som Peter. Men jag har ju min grund, i Street Fighter från när jag var yngre. Så... Det vet jag, när jag har spelat med Peter, så jag spelar ju inte så kombo-orienterat som man ska spela Street Fighter 4. Jag är ju mycket mer alltså old school, alltså en, två kombos liksom. Så. Men, grejen är att du har ju bättre öga för det klassiska spelet, alltså distancing och pacing. Hur man liksom förhåller sig till den andra spelaren och är på rätt avstånd hela tiden. Det jag har svårt för. Jag har ju börjat i fel ända, för jag är så fascinerad av att göra skitfräscha, coola kombos. Men det tar mig ju ingenstans. Utan jag menar, du är ju liksom, vi är ju ganska jämställda där ändå. Ja, precis. När jag satt med stickan så vann du, men sen så fick jag gå till min kontroll och då vände jag det lite grann istället. Så, men vi är långt ifrån. Jag spelar ju också mot han då, som du berättade om, som han från DICE. Ja, precis. Och det var lite annan liga där. Ja, han är duktig. Det är han. Verkligen. Men ja, det är där jag superpepp på. Det ska bli kul att få komma igång och spela igen. Framförallt de nya karaktärerna. Jag kikar på det. Jag funderar på om jag ska sätta mig och nöta med Hugo, den nya grapple-karaktären. Hugo, han, det är en Final Fight-kille, va? Ja, precis. Det är han och Poison, den här vad heter det? Transpersonen. Just det. Med läderpiskan och höga klackstövlar. Transpersonen som inte fick vara en transperson i SNES-spelet, va? Ja, jag tror det. De hade olika syn på det där. I Japan var i Japan var Poison en pre-op. Då var det inte opererad ännu. Medans det var en i den västerländska synen på det, tror jag det var post-op istället. Typ, de hade olika syn på om hon hade en kuk eller inte, kan vi säga. Just det. Mm. Fanns det en penis under den där lilla minikjolen? Vi måste veta. Vi måste veta. Svinviktigt. ja, så jävla viktigt. Herregud. Är det ingen som spelar som Honda? Jag älskar Honda. Honda är bra. Det finns de som spelar dem fortfarande. En av de mest notable kända är Mike Ross. Jättekänd spelare som har kört Honda jättemycket. Men han har gått över och spelat en del Blanka nu senaste tiden. Där. Men Honda är ju... Ja, jag vet inte riktigt hur Honda blir balanserad nu i nya. Jag tror det var lite buffar. Jag tror typ... rent tekniskt, anti-air-grejerna eller anti-air-facility skulle komma tillbaka på hans short sumo headbutt till exempel, sådana saker. Så att den skulle vara bättre på att träffa anti-air med den. Men ja, det är sådana små tweaks som kommer in. Man får ju se. Jävlar vad navelskådande det är nu alltså. Det blir så med det här. Det är därför det är så fascinerande att man kan gå ner på sån frame-nivå och titta på det. Det är otroligt. Jag har faktiskt en pepp-grej till. Med tanke på USA, och det här skulle egentligen vara nyhet, så man kanske skulle tagit det segmentet, men Take-Two's CEO Strauss Zelnick har pratat lite om framtiden för Red Dead Redemption. Och de säger att det definitivt är en titel som ligger i deras permanent game directory. Liksom. Det kommer komma fler spel. Och sen har de nyligen pratat om att ett nytt Rockstar-spel ska komma i typ mars 2015 också. Och de två tillsammans blir ju lite så här spännande. Red Dead är ju verkligen ett av mina absoluta favoritspel förra det ligger på min stora skämshög. Inte spelat ännu? Nej. Okay. Red Dead är förmodligen topp 5 och topp 3 för mig förra generationen, ska jag säga. Det var väldigt, väldigt bra. Det var en riktig jävla njutning. Och nu att de sitter och pratar på pratar om att Red Dead är liksom, ja, det är klart vi ska göra nya spel och sen så vänta, det kommer något nytt från Rockstar. Samtidigt har han pratat också om att Bioshock är samma sak. De kommer fortsätta ge ut det. Och typ GTA självklart också.
Men det enda de inte roligt i samma tillfälle säger de att Duke Nukem Forever var noterat som deras enda riktigt stora misslyckande. Och bara, no shit! Det kan man säga. Men så, ja, jag gillar så här att de går ut och bara allmänt säger vi har kvar de här i våra stall och jobbar på dem. Liksom. Så att man, det blir ett litet ljus här, men man får veta att det borde komma snart i alla fall. Ja, Red Dead, just med det jag känner också att det är inte utslitet. Man vill se mer, man är fortfarande hungrig på mer. Vissa är det så här att ja, nu kommer det en tillstånd och man bara, jag bryr mig inte. Det kan vara bra spel, men, bara, nej, men jag vill inte ha mer. Men med Red Dead vill man ha mer. Men hur mycket westernspel finns det liksom? Gillar man det så är man i så fall tvärt. Ja, visst, samma sak med Bioshock återförde ju sig själv liksom, i och med Infinite, att de tog det i en så helt ny setting och också tweakade gameplayet en aning. Så att man är ju sådär att man bara, ja men jag vill ha mer. Ny setting, en gång till. Vilken historisk epok ska vi nu slå oss ner i och liksom Bioshockifiera? Ge mig. Det ja. Ja, fast, ja, de har varit nere i havet och så har de varit uppe i luften. Vart åker de näst? Det är det som är så svårt att säga. Månen liksom. Är ja. Ner i jorden. Mars is the limit. Det vore coolt i och för sig. Lite så här subterran. Utgrävt. Ner i kloakerna. Ja, ner i kloakerna. Hörde ni det? Nej, men alltså under jorden typ så här med så här kristaller och liksom. Det, ja, det är ja, precis. Lite så här. Resan till jordens medelpunkt. Exakt. Just det. Det hade varit nass. Där finns dinosaurer där nere. Ja, just det. Möjligt. Vi får se gärna. Ja, jag tänker så att det ska bli så här de här vad är det, Vigors som de hette det förra gången, för liksom så här, nu kan jag dricka dem och så får jag Velociraptor klo på fötterna. Eller så här Rachnosaurus slägga som svans som kan piska runt med. Nej, jag bara fan vad pepp jag är. Jag hoppas de hör det här. Ja, jag lyckas, tror jag, ana att du har lite så här dinosaurie fetischist där bakom. Ja, men vilket barn hade inte det? Vilket sunt barn hade inte det? Sen så kanske man lägger det bakom sig när man vill ha tonåring, men det gjorde inte jag. Alla hade väl den fasen där man var 6-7, började fatta dinosaurier och fick veta att det finns yrken som arkeolog. Ja, fan. Nu blir jag så här bara, jag kommer att sätta mig och glå på Jurassic Park efter det här. Eller Dino Riders. Dino Riders. Varför har vi inte fått se några dinosauriemålningar från dig? Men du, jag har faktiskt en i en skissformat. Ska vi säga att det blir nästa softcore bara för det? Ja, varför inte? Ja. Jo, men jag, på riktigt, den finns. Jag har skissen här i en mapp. Jag tittar på den nu. Nu säger vi att det blir nästa softcore, för den skulle komma förr eller senare ändå. Nice. Ja, härligt. Härligt. Det blir dino-tema. Du, Anna, har du samlat upp lite lyssnarbrev? Mm, det har hon. Så vänta lite bara. Vi har en från Lukas som säger: tjena, bra avsnitt som alltid. Det här är tre frågor i en, kan man väl säga. Alltså, vi delar upp den lite. Fundera lite på det där med kommande Nintendo-titlar. Det slog mig att det måste ju nästan vara Metroid på gång. 2016 är det ju nämligen 30 år sedan det första spelet släpptes. Yay! Känns inte som om de missar att uppmärksamma det, då det ser bara på typ Year of Luigi och Skyward Sword kom till Zelda 25-årsdag. Vad tror ni? Frågar han. Och jag blir så giddy så jag nästan inte kan prata, så ta över ni en stund så att jag får samla mig. Jag kan ju säga så här, och nu, om Tommy eller Ludde skulle vara med nu skulle de antagligen bara stänga ner mig. Men jag tycker ju att Metroid är Nintendos bästa IP. Jag håller nästan med. Zelda, Metroid. Ja, nej, men Metroid egentligen. Ja, och då inkluderar jag faktiskt Mario i det. För Metroid har gett mig och ger mig mer. Jag är väldigt svältfödd på den serien. Jag kan ju också hålla med. När han sa det här, 2006, det visste jag inte om. Eller jag hade inte koll på den tideräkningen. Så jag blev så här att, så det är fint när en lyssnare kommer och upplyser en. Och bara, du, knackar en på axeln. Vet du vad, alltså, det måste innebära att det också är 30 år sedan Kirikaru släpptes. Oh. Aha. Eller? Det måste ju du bli lite så här ståpälsig av. Ja, jag har lite så blandat. Svåra trasiga spel, ja! Jag har lite blandat känslor inför det. Alltså, jag måste säga också, när jag var liten så hette det inte Kirikarus, det hette Kirikarius.
Åh, skolgårdsengelska. Det är ja. Så jävla gulligt. Och vi ska fortsätta med den här kommentaren, för där var lite fler frågor. Han fortsätter. Har tyvärr knappt rört Metroid-serien. Fick Metroid i mitt gamla, till mitt Gameboy. Men det var nog ett par år för liten för att fatta vad jag skulle göra. Så på Metroid fick jag testa lite hemma hos en polare. Minns att det var sjukt snyggt. Är bra sugen på att ta mig an dessa spel. Vart bör jag börja? Äger Metroid på NES, men har tyvärr inte orkat spela igenom det. För jag bara kör med karta. Förstör jag spelet då? Mm. Så vi kan väl så här, tipsa om spel först. Alltså, Metroid, original Metroid har ju lite grann av dess charm. Är ju att det är så avskalat och så ensam i rymden känsla. Lite grann som att gå på tomma planeter på Mass Effect lite grann ibland. Att du är ensam där ute. Och att du inte har karta där, det... Ja, det ger ju mer känsla till just det där, men samtidigt så är ju ett Super Metroid ett bättre spel, och just därför skulle jag nog rekommendera Zero Mission. Det är ju remaken på ettan, där de i princip la in mekaniken för Super Metroid och karta och lite sånt där, fast de tog story och det mesta av spelet ifrån Metroid 1. De la till lite grejer också, lite mer efter och sådär. Precis. Det är kanske lite spoiligt sådär, men spelet fortsätter efter att du har klarat det. Alltså, sett hur original Metroid sett då. Nej, men så känner man är osäker på det här med att om man, alltså alla tycker det är olika det här med kartor. Jag gillar såklart att ha kartor, för jag har inget tålamod. Så att vill man ha den så kanske det är Zero Mission man ska sikta på i så fall. Och sen så, jag är ju så här, jag tycker ju Fusion är det bästa. Eller det är min favorit, rättare sagt. Det är inte det bästa, det är min favorit. Så det vill jag slå ett slag för, såklart. Finns det till någonting annat än Game Boy Advance? Har de släppt det till någonting? Nej, det är Nintendo. Där, samtidigt så släppte de Fusion och Metroid Prime samtidigt. Metroid Prime är min favorit i serien. Jag tycker det var bästa spelet ur den generationen. Sett till alla konsoler, om man säger så, hela den generationen. Men Fusion och Prime hade ju någon ihop grej där. Du kunde använda den här Game Boy Advance Connection-kabeln och låsa upp originalspelet och lite sånt där. Okej. Okay. Kommer inte ihåg exakt, men det var några sådana små grejer där. Men det var alltså, de två släpptes samma dag, tror jag, till och med. Okay. Det var en bra dag. Men då lobbar vi lite för Zero Mission, Prime och Fusion. Alltså, de är väl bara bra. Ge bara fan i Other M, så är det good to go. Ja, i princip. Det är ungefär så. Och Game Boy, alltså Metroid 2, om man säger. Det finns ju massa sådana här remake-försök på det som ger det Metroid, Super Metroid-mekanik och lite sånt där. Men jag tror inte de är klara än. Det är sådana här hemmagjorda grejer som riskerar att bli nedstängda när som helst. Men tror vi på ett nytt Metroid? Tror att de, alltså 30 år som sagt. Nu är ju inte Metroid så stort i Japan, men desto större i västvärlden. Ja, precis. Så det är så här, skulle de missa 30 år? Nej. Fan ta dem om de gör det. De måste ju förstå värdet i den. Ja. I det IP-et alltså. Det... Och sen hoppas jag att det inte bara blir någonting upphottat gammalt, utan att det faktiskt blir någonting nytt. Alltså det... Storyn har ju inte gått vidare, alltså tidsmässigt, sen Fusion. Nej, alltså storymässigt så är det ju det sista spelet. Så att det är ju fan dags. Vi tar nästa kommentar. Jag tror att vi var klara med den. Och då har vi Rapparmannen. Jag vet inte, har han slutat rimma till oss? Eller så är det bara jag som läser kommentaren helt fel, men du läser den i alla fall. Ja, kör bara. Blev arg på förra avsnittet. Tommys kärlek till Nintendo börjar bli för mycket. Saknar Anders som leder snacket. Tagga ner med Nintendo. Arg smiley. PS3 är mycket bättre än Wii och Wii U. Jag vet inte riktigt om man har förstått här att, alltså, om man tittar i fönstret på vad sajten heter, det är svampriket. Sen är väl sån här så positionering om vilken konsol som är bäst rent generellt är väl bullshit, kan man väl tycka, i slutändan. Vi håller på och tjafsar en del med Anders och mitt fanboyande för Sony och så vidare kanske, men och att, ja, mitt också faktiskt. Mitt också. Men är mycket bättre. Det är jättekonstigt sätt att tänka på det egentligen. Nej, i alla fall, här kommer frågan. By the way, jag har tänkt på en sak. Är Sandra en väldigt blyg person? Nej, Sandra är en väldigt upptagen, jobbande kvinna som inte hinner med svamppodd just nu. Så ja, så Sandra har ju stått och skrikit och kämpat och jobbat upp Miljöpartiet till en så pass stor framgång som de gjorde.
Mm. Precis. Det är vad hon har gjort. Hon har varit väldigt upptagen med det. Hon är definitivt inte en blyg människa, utan det är snarare att det verkliga livet tar över lite för mycket ibland. Mm. Nej, men det är så här, nu har det varit EU-val, nu kommer supervalet till hösten. Hon kommer ha mycket att göra, och sen så lugnar det förhoppningsvis ner sig så att hon känner att hon kan vara med. Men svampriket är ju inte, har aldrig varit någon slags tvångsrekrytering. Nej. Utan har man mycket i livet, eller man har mycket att göra, eller inte orkar, inte sugen, så kan man pausa från vissa saker. Hon skriver ju fortfarande krönikor. Mm. Så kanske lite mer kommer dit. Hoppas lite mer av henne i sommar här. Det borde väl vara någon slags paus här med val. I och för sig nu är stugorna och sånt öppna inför september då, men ja. De har väl det, men jag vet inte riktigt. Mm. Ah. Men du vet, vi har ju, Peter, nej, vi har ju planer för sommaren, eller hur? Ja, det har vi i och för sig. Det kommer komma upp saker. Mm. Nej. Så här. Åh, nu sitter folk och kissar på sig, vill jag inbilla. Vi fick ett mejl också. Nu ska vi se här. Hej alla på Svampriket. Tack för en riktigt härlig podcast. Och där ni alltid lyckas göra mina tisdagar ännu bättre. Har en fråga som jag tror riktas till Tommy och Ludde. Och ingen av dem är med oss här, så vi får försöka försvara det så gott vi kan. Lämna Mario Kart 8-tävlingen som ni utlovat skulle anordnas. När ska det hållas? Det vore riktigt kul att få utmana er. Fortsätt att göra det ni är bäst på, så hoppas jag att jag får chansen att slå er på Rainbow Road. Det har väl dragit igång redan. Jag tror att den har varit igång redan ett par dagar, eller? Svampriket Cup. Vi hoppas, då hoppas vi att den här Albino Einar, som han heter, inte har missat den när det väl drogs igång. Om inte annat så hörde ni ju nyligen, lite tidigare i podden, när Ludde kuppade in sig och berättade om veckans grejer. Precis. Annars så kan man kontakta Ludde, antar jag, på Twitter eller något sånt där och höra. Eller mejla honom. Ja, precis. Det är ju han och Tommy som är, som ni vet, de största förespråkarna för det här. Mm. Men du, nu går vi snart vidare med den. Alltså, just det, vi skulle inte prata om det där. Nej, nu lägger vi... Spelet som inte får nämnas vid namn lägger vi bakom oss nu. Ja. Albino Einar hade även ett litet PS, och det var att han ville bara dra upp en liten fun fact om att det här klassiska skämtet från Skyrim, I took an arrow to the knee, I used to be an adventurer like you, but then I took an arrow to the knee. Mm-hmm. Är i själva verket, om det inte redan tagits upp förut, jag tror att kanske Samson och Malin har bollat det lite. Det är i själva verket någon slags synonym för att, inte för att man har blivit skjuten i knät, utan för att man har gått och gift sig. Mm. Ja, det är så väldigt... en fru är an arrow to the knee. Ja, oh, fräscht. Ja, eller så tänker jag att hon liksom... Ja, jag tänker snarare att han har fått en liksom så här bildlig arrow to the knee, och det är därför han går ner på knä, för han kan inte stödja på det, och då förstår han det. Och då står han i friarposen. Har jag tänkt. Ja, det är ju faktiskt mycket mer troligt. Jag visste om att det var det stod för, men inte riktigt lurat ut hur det går till. Alltså. Mm. Att man går ner på ett knä är ju faktiskt väldigt logiskt. Mm. Jag tänker så här, att frun kanske bara armborstat honom i knät. Nu stannar du fan hemma! Du är gift man, du stannar hemma. Jag tänker inte mjölka alla de här jättorna själv. Ja. Men jag vill ut och supa och slåss och plundra. Va? Det blir inget med det. Nej. Kom igen, Sök. Ja. Mm. den elaka hemmande frun med armborstet. Då tar vi en sista kommentar. Mm. Den är från Lukas, och han säger: tjena, bra avsnitt som alltid. Nej, nu tog jag fel kommentar, så den tar vi bort. Nu var det svårorienterat här. Just det, så skulle det vara. Ricky Six frågar: om Tobias är med i nästa avsnitt, vilket du är, så finns det bara en fråga att ställa. Fick du träffa Backstreet Boys? What? Jag vet inte om ni greppar ni den. Var det för han frågade? Nej, jag har det. Nej. Net&Net släppte en reklamfilm här i veckan. Ja, fast nu kanske blir förra veckan eller vad det blir. Right. Men där det är, istället för larger than life, så är det lager than life. Och det var de riktiga Backstreet Boys som vi fick dit till lagerkoppen i, en av shopparna i Stockholm, och spela in den här. Coolt. Men just så där, jag tror den går på tv. Jag tittar ju aldrig på tv, så att jag vet inte, men jag tror den går på tv. Hmm. Där finns inte annat att se på Net&Net's YouTube. Var du med där? Nej, jag var inte med, och vi var hemskt ledsna att de inte kom. För bara några dagar efter att vi släppte den så hade vi intern fest. Alltså, vi har den här årliga stora festen som vi alltid har inför sommaren. Mm. Med liksom hela företaget. Så vi var jätteledsna att inte de var där och gjorde typ så här ett uppträdande. Men ja. Det är så här lite förståeligt, även om deras... Däremot så hängde deras kläder som de hade på sig
i reklamfilmen med deras namn på ryggen och sen hängde där inne i festlokalen så man kunde gå och ta på dem. Var du fan och lukta lite? Nej, jag var faktiskt inte det. Men alltså jag ser så här, du bara så här, jag fick tyvärr inte träffa dem, men du slogs och bet och skrek som en liten flicka för att få träffa dem. Jag försökte faktiskt. Jag sitter ju jämte marknadsavdelningen på jobbet. Så att jag har ju vetat om det här ett tag, fast det har varit hemligt då, men de har ju varit och träffat dem såklart. Så att lite avundsjuka det varit så. Mm. Backstreet Boys, ni har ändå sjunkit lite. Ja. Alltså så här, lägg av, pensionera er och börja spela golf, herregud. Och det är mycket sånt där, New Kids on the Block är tillbaka också. Mm. Åh nej. Ja, de hade väl också en konsert i Stockholm nyligen. Mm. Eller? Ganska nyligen, ja. Ja. Mm. Ja, det var det. Mm. Ja, då är väl vi nästan klara för idag, eller? Det ser så ut. Ja, ja. Ni som, ja, bonuspodd. Har ni säkert hört talas om. Det går ju att stötta oss i efterhand och få tillgång till bonuspodden. Det finns information på sajten på det. Om ni går in på svampriket.se så trycker ni på podcastfliken i högerkanten. Där finns en liten informationsruta som förklarar hur det går till. I övrigt så kan ni ju som sagt gå in på svampriket.se och kommentera och gilla och allt vad man gör där. Läsa massa andra saker. Vi gör ju faktiskt mer än podden. Betydligt mer än podden. Precis. Facebook finns ju på facebook.com/svampriket.se. Där får ni hemskt gärna gilla oss och följa oss och sådär. Och Twitter, där heter vi ju @svampriket. Och vi alla andra förutom Anna som inte är med i den moderna världen än, finns ju. Ja, men vad fan. Förlåt. Vi måste alltid behöva fika. Nej, fan Twitter. Ja, vi finns också på Instagram, där vet vi snabelriket. Maila gärna in frågor och sånt till oss, svamppodd@svampriket.se, så kan ni nå oss. En Twitch-kanal har vi, twitch.tv/svampriket, och numera med PS4 så vi streamar faktiskt ganska mycket där. Det har hänt, nyligen så körde Niklas lite här för mig. Mm. Om det var vad det nu var. Var det Watch Dogs? Var det inte Transistor? Transistor var det, ja. Stämmer det. Som ingen förstår någonting av. Nej, jag och Anders kliar oss väldliga i huvudet, men ja, vi gav det bara en halvtimme. Lite för high concept. Mm. Ska jag tro. Jag men när man läser kommentarer och sånt så säger de att det var ju faktiskt ett ganska bra spel när man har jättetid och klarat hela spelet och sådär, men här kurva går in. Bastion var ju tvärtom. Det var ju jättelätt och simpelt och supermysigt att förstå. Lätt att ta sig in. Mysigt, ja, precis. Har vi sagt YouTube? Nej, det har vi inte gjort. Och vad kan man göra där, Peter? Man kan prenumerera, man kan kommentera och man kan likea. Just det. Det tycker jag man ska göra. Där har vi ju massor med fina filmklipp. Senast Indie-rapporten från vår fantastiska indie-korrespondent Linus Svensson. Precis. Mm. Och faktiskt är det så att en hel del klipp kommer upp på YouTube enbart. Inte släpps någon annanstans. Precis. Ni har ju allting där och väldigt lätt navigerat i YouTube. Alla powerplays och alla quick hits och allting. Så att helt klart värt en titt. Mm. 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 Men med det så tackar vi väl för idag. Och för er som har backat så ses vi alldeles strax i bonusavsnittet. Yes. Bye bye. Bye bye. Puss hej.